Hej, välkommen till Lego Star Wars The Complete Saga. Fastighet så gjorde vi den här, Negotiations, Chapter 1 då. Och i detta avsnitt så ska vi göra den här då, Chapter 2, Invasion of Naboo. Så vi kör. Story, okej. Då ska vi se här vad storyn är i den här då. Episode 1, The Phantom Menace. Okidoki. Chapter 2. Invasion of Naboo. Naboo är en planet då, om ni undrar. The Trade Federation has launched a full-scale attack on the peaceful world of Naboo. Hiding aboard of the landing craft, Qui-Gon Jinn and Obi-Wan Kenobi have secretly hitched a ride with the invasion force. Now they must make contact with local forces before it's too late. Oh shit alltså. Så nu ska vi försöka hjälpa lokalbefolkningen då, typ. Men ja, Naboo, de som är i Naboo, de krigar typ aldrig, de är fredliga liksom. Så ja. Vi är nog på den, ja vi är nog på den här tror jag. Ja, där är vi. Vi står på taket. Hoppar vi av. Oh shit, han trillar, vilken nåd alltså. Okej. Den här banan kommer jag också ihåg väldigt väl. Ja. Alltså, den här känner jag nästan mer igen än ettan egentligen. Eller än den första banan. Jag vet inte, jag har kört den här många gånger. Ja, jag vet inte. Okej. Vi kan använda The Force. Okej. En till. Så. Jag ska försöka få True Jedi på alla. För jag menar, jag vill inte få alla minikis, men True Jedi borde jag kunna klara på alla egentligen. Det känns som det är liksom. Det är inte så svårt. Okej. Men om det, som ni ser så är det krigszon här typ. Alla springer runt och sådär. Det kommer kameler och grejer. Jag vet inte om det är kameler, men de där stora djuren i alla fall. Jag har försökt att typ att rida på en sån, men jag har inte lyckats någon gång tror jag inte. Kanske någon gång, jag vet inte ens om det går. Alltså, jag försökte typ döda den i alla fall. Men nu lyfter vi på det här trädet. Så där. Kan vi inte göra så? Oh. Getting the cash. Oh yeah. Så, min hit nummer ett. Okej. Och där kommer en kamel. Jag försökte döda honom. Jag vet inte om det går, kanske alltså. Kanske går. Okej, nu ska jag försöka göra det här. Kom igen. Nej, får inte bli slagen. Nej. Idiot. Huh. Nej, jag blir skjuten. Alltså, det är väldigt forgiving om man blir dödad i legospel alltså. Alltså, om man dör i legospel, alltså, det gör ju ingenting egentligen. Alltså, man förlorar lite pengar, ja. Det är lite som i Mario Odyssey egentligen. Förlorar pengar. Däremot så kan du inte plocka upp pengarna igen i Odyssey. Eller jo, det kanske man kan pressa, eller? Eller blir det inte en ring typ? Jag vet inte. Jag vet inte. Men det är inte så farligt att dö kan man ju säga. I ett legospel. Det gör inte så mycket liksom. För du spanar ju direkt i samma ställe typ. Nu spränger vi motorn eller någonting här tror jag. Sådär, boom. Tar vi power-upen. Nej, oh shit, vad gör jag? Okej. Vad är den grejen då? Jag fick den, okej. Okay. Det var ju någon power-up eller? Nej, kanske inte var. Ja, det var en. Ja, okej. Okay. Ja, direkt efter den första eller andra. Ja. Vi tar oss längre och längre fram här nu, va? Nu är vi någon trappa här snart. Ja, men. Vem är det som skjuter? Alltså, jag hatar de här. De bara står där och skjuter liksom. Skjut Obi-Wan istället. Ja, bra. Täck mig. Tack. Nej, dö. Okej. Okay. Det är så jobbigt när man ska använda kraften. Om någon typ slår en så, ja, då får du börja om. Det är inte så kul. Men, ja. Oh shit, nu är det katsen. Och där är Jar Jar Binks. Han luktar på lite blommor. Ja, vad gott de luktar. Oj, vad nu fick, eller, oh shit. Ja, det var nära det. Han räddade honom. Ja. Åh, kram. Nej, usch. Okej, ja, vi drar hitåt, säger han. Okej. Ja, visst.
Okej, okay, nu är vi här. Jag vill bara använda kraften lite på... Nej, du kan gå och lägga dig. Okay. Jag bara ta lite cash här liksom. Spring iväg. Okay. Man vill liksom inte att de ska stanna. Ja, nu stannar den här. Dör med dig. Så. Okej, okay, så här. Jar Jar Binks då. Han kan hoppa högt. Dubbelhoppa tror jag han kan. Eller vad han kan. Ja, han kan dubbelhoppa. Högt då. Jedi kan också dubbelhoppa, men inte lika högt. Så... Jar Jar Binks, helt enkelt. Ganska bra på att hoppa. Så vi kan göra så här till exempel nu. Och vi drar hitåt. Kan hoppa på den här. Oh shit. Och så, så här. Numero quattro. Yeah. Ja, då får vi nog gå upp nu, tror jag. Får se vad som kommer näst. Okej, okay, just det här stället. Här har vi en Jar Jar eller någonting, jag vet inte. Så. Lite cash där. Alltså AI i det här spelet, alltså AI, alltså datorn typ, eller vad man säger, är ganska retarded typ. Alltså jag menar, de ja, funkar inte så bra egentligen. De kan fastna ganska lätt. Och så. Och det är inte så kul. Då måste man gå tillbaka och hämta dem typ. Hoppas att det inte händer för mycket. Ska försöka hålla koll på mina följare liksom, eller sådär. Förhoppningsvis. Vad händer nu egentligen? Jaha, vi kan göra så. Only bounty hunters can access these areas. Ja, det är en sån här. Om man måste vara en bounty hunter, typ Boba Fett, för att kunna aktivera dem. Det är vi inte just nu, så. Kan vi inte. Kommer ändå, ta den här också. Oh shit, nu, man kan inte slåss med Jar Jar Binks heller. Så, ja, man måste byta för... Alltså, vänta. Om man trycker på benet så händer det liksom ingenting. Så, ja. Vi kan spela lite som Obi-Wan faktiskt. Han är ganska cool också. Ja, vi kan göra så här. Obi-Wan, eller nej, Jar Jar Binks heter han. Det var länge sedan jag kollade på Star Wars nu faktiskt. Jag vet inte, alltså... Ibland så kollar man igenom typ alla filmer, så är det för mig i alla fall, att typ kolla igenom från ettan till sexan typ ibland. Bara sådär, men det var länge sedan nu. Nu går vi in här. Okej. Okay. Aha. Så vi har redan 6 minikits, det är ganska bra. Men, ja... Alltså, jag tror inte det finns någon banor man kan få alla på. Alla minikits utan... Freeplay då, för freeplay är att man får välja vilken gubbe man vill. Då kan man i princip klara banan 100%. Om man har alla gubbar då som krävs. Alla gubbar, alltså olika gubbar har ju olika egenskaper liksom. Så är det ju. Kanske ni känner till i Lego-spelen liksom. Så. Kan vi göra så här nu då? Ja, det kan vi. Aha. Jar Jar Binks, my man. Gör vi så här. Ja, det var bara 1000, eller 1000 coin, eller något. Okej. Okay. Känner lite FPS-drops här nu. Och vi har en power-up här borta också, just det. Den känner jag till, den brukar jag ta typ varje gång. Den är lite gömd, kan man väl säga typ. Men, ja. Nu gör vi så här då, vi dör de här idioterna. Och så... Tar vi bort det här, tar vi en minikit. Alltså, det är väldigt många minikits i den här banan ju. Eller alltså, det är väldigt många öppna sådär bara som man kan ta. Liksom. Det är lite konstigt. Okej, okay, då får vi bli Jar Jar, tror jag. För han kan ju hoppa upp liksom, så vi hoppar upp här. Nej. Alltså, vad händer? Så. Ska jag ta lite coins. Lite studs heter det, tror jag. Ja, då blir vi Qui-Gon Jinn. Oh yeah. Nu är vi vid den sista sektionen av banan, tror jag. Så nu ska vi använda kraften. The force is with you. Men då skriv gärna i kommentarerna vilken som är er favorit Star Wars-film. Kan ni skriva. Det kan vara question of the day, liksom. Min är A New Hope, alltså fyran. Eller den första som gjordes. Man kan lägga ut så här. Det här benen där. Och så är det här. Eller va?
Jaha, okej, okay, ja det är benen. Sen är det här kroppen. Aj, nej men dö! Dö med dig! Så. Det här är kroppen då. Dö. Och det här är huvudet. Nej. Så. Bam! Minikit. Alltså jag har nästan fått alla minikits i den här banan faktiskt. Oj, inte många kvar ju. Det är ganska häftigt egentligen. Kan man sikta det här spelet? Jag tror inte det, va? Typ med vapen och så. Nej, det kan man inte. Man kan ju så. Ja, just det, man kan hålla inne B. Då kan man liksom typ så här. Ja, skölda typ. Om ni är vana med melee liksom. Eller någonting. Jag vet inte. Man kan skölda i flera spel än melee, säger man. Ja, skitsamma. Ska se här nu. Jag ska försöka ta på alla de här. With the force. Dö med dig. Så. Nu har vi en till. Bam, nu är jag nöjd. Okej, då går vi fram här. Och jag reflekterar den. Kom igen. Åh, oh, jag reflekterar den. Okej, här har vi the cash. En pil hitåt, så vi hoppar väl i då. Okej, nu kommer en cutscene. Han hoppar i först. Han är pro. Och vi typ simmar. Här är en liten stad då. Och här har vi kungen typ. Vi frågar om vi kan få låna ett skepp till något ställe. Och då säger han nej först. Och så använder vi kraften och så får vi låna skeppet typ. Så ja, yeah. Vi mutar honom typ kan man säga. Med Jedi power. Men ja, där är vi klara. Så ja, Jar Jar Binks fick vi. Han är väl ganska cool inte. Finns många som hatar honom, men alltså jag vet inte. Jag har inte mot honom eller så. Men stöd total. Yes, very good. Hur mycket har vi nu? Vi har 110 000. Fick nästan alla minikits. Det är ganska bra. Yeah. Okej, okay, då har vi till Mos Eisley Cantina. Okej. Okay. Så, i nästa avsnitt kommer vi att göra nästa bana då. Och den heter... Ska se vad den heter. Den heter... Escape from Naboo. Så, yeah. Tack så mycket för att ni har kollat. Och så ses vi i nästa avsnitt. Så, ja. Hej då!